De 72 kommer glada tillbaka till Jesus. Och de säger: Herre, till och med demonerna lyder oss i ditt namn. Det är alltså Jesus som har skickat ut de 70 eller 72. Det var lite spännande, för nu såg jag att det var 72, men i folkbibeln så läste jag 70. Men i alla fall, jag tror det är olika handskrifter där, men i alla fall 70 eller 72, va? Lärjungar som Jesus har sänt ut att förkunna att Guds rike är här och att han har gett dem makt att bota sjuka, och vi ser att han har gett dem också makt att kasta ut demoner i Jesu namn. Och Jesus svarar att han börjar prata om djävulen, att han har sett Satan slungas ner från himlen som en blixt, och att han har gett lärjungarna makt att stå emot fienden. Men att vi ska ha vår glädje i Gud. Att vi har våra namn skrivna i himlen. Och när man pratar om djävulen så är det väldigt viktigt att komma ihåg att han är en skapad varelse. Och inte alls jämbördig med Gud. Och Bibeln säger att han var en ängel som gjorde uppror mot Gud. Jesus säger om honom att han är en tjuv som kommer för att slakta, stjäla och förgöra. Men Jesus om sig själv säger att jag har kommit för att ge liv, och liv i överflöd. Och vi läser i första Moseboks tredje kapitel den klassiska texten om syndafallet. Hur djävulen kommer som en orm och förleder människorna till att tvivla på Guds ord. Har Gud verkligen sagt? Säger han. Och människorna går på det, Adam och Eva, och gör uppror mot Gud och går sin egen väg. Tillber det skapade istället för skaparen. Och människan har sedan dess levt i tron att vi är oss själva tillräckliga. Att vi klarar oss bra utan Gud. Och syndens konsekvenser, de ser vi idag. Vi ser att ondskan verkar härja fritt. Den, ja, det kan ju ingen förneka att vi ser ondska i vår värld. Och, men, tack och lov så slutar inte berättelsen där. Utan Gud älskar sin värld så mycket att han kommer ner till oss. Fadern sände sin son, Jesus Kristus, till att dö för våra synder och uppstå igen. Så att vi kan bli Guds barn. Och i det så ser vi att ondskan får ett slut. Gud är universums herre och han kommer att ondskan kommer få ett slut. Han kommer göra upp med ondskan. Och vi ser också att djävulen besegras när Jesus dör på korset och när han uppstår igen. Och vi får ta del av hans seger när vi blir Guds barn. Vi ser att när Jesus sände ut de lärjungarna att Guds rike bryter in i världen. Och de är representanter för Jesus. Fast de sänds ut som lamm bland vargar. Går de i Guds kraft. Och det är därför det går bra. För Gud är med dem. Och Gud är mycket starkare än alla andra. Han har skapat hela universum. Så därför kan vi vara trygga i det. I vår värld. Men jag tror ändå att det finns en kamp för oss idag. Som vi lever i. I vår värld. Vi lever i spänningsfältet mellan att Guds rike har brutit in och att Guds rike kommer en dag att fullt ut bryta in. Och den kampen, dagliga kampen, får vi leva med. Och att omvända oss, att komma till Gud. För det är kampen för oss. Vi kanske inte märker av demoner hit och dit. Jag vet inte. Men kampen för oss tror jag ändå kan vara att gå på ormens lögner. Att vi klarar oss utan Gud. Kampen för oss kan nog vara att vi försöker leva utan Gud. Att vi är oss själva tillräckliga. För mig är det i alla fall så. Att det är ganska lätt att leva som, precis som om Gud inte fanns. Som om han inte fanns. Och det finns en värld som lever utan Kristus. Som lever i mörker, som lever i slaveri och dårskap. Och där var vi alla en gång.
Men vi har blivit friköpta. Vi har fått bli Guds barn. Och det är helt fantastiskt. Och så att jag och en klasskamrat, vi kände en dag att vi ville evangelisera lite på stan. Så att vi tog oss en kväll och gick runt på lite krogar och pubbar och sådär. Och då träffade vi på en kille som vi snackade med. Och vi fick prata om Jesus och Gud och Bibeln hur länge som helst. Alltså han satt... Ja, vi satt hur länge som helst och han satt verkligen och lyssna. Han dissade sina kompisar för att vara med oss och höra om Jesus. Och människor vill höra om Jesus idag. Vi kanske tror att vi inte har något att komma med, men människor vill och behöver höra om Jesus idag. Men jag tror att för att vi ska kunna dela med oss om Jesus, så måste det börja med oss. Har vi förstått frälsningen, att vi är frälsta, att vi tillhör Jesus? Jesus uppmanar oss att inte ha vår glädje i att demonerna lyder oss, men ha vår glädje i att våra namn är skrivna i himlen. Jesus uppmanar oss till det. Och det är verkligen, alltså det är egentligen det vi talar om här varje söndag. Det är så bra så att det är egentligen för bra för att vara sant. Alltså jag menar, smaka på de här orden. Du har fått frid med Gud genom Jesus Kristus. Alltså våra synder läggs på korset. Vi får bara lägga av hela vårt gamla liv där och få leva nya liv. Vi kan få frid med Gud. Det är vad alla människor längtar efter egentligen. Att ha frid med Gud. Det är det bästa som har hänt oss någonsin. Att vi har fått frid med Gud. Men vi kanske inte fattar det liksom. En måndag vi vaknar upp och bara... Nej, jag orkar inte. Men just då, precis då, då har du frid med Gud. Exakt då, måndag morgon. Jag har frid med Gud idag. Jag tillhör Jesus Kristus. Så är det. Och det är verklighet för sanningen för mig och dig. Att vi, våra synder är förlåtna. Det är helt fantastiskt. Så jag tror att vi får be det här... Klarar vi inte i oss själva, utan vi får be den helige ande att uppenbara för oss. Helige ande, uppenbara för mig frälsningen. Uppenbara för mig vem Jesus är. Vad det innebär att tillhöra dig. Så kommer han att visa det. Och om du inte känner Gud idag, så är Guds famn öppen. Kom till Jesus. Han är vägen, sanningen och livet. Och vägen till Fadern. Amen.